Sandberg. Så får chansen här, det är Stöckel, inte Sandberg utan Stöckel vrider och vänder. Ser man har hittat rätt blad idag, han gillar ju att testa olika blad. Som riktigt stämmer så har han en 10-12 stycken. Nu väljer på här, sätter han lite passning. Jag tycker inte domarna behöver blåsa där. Det är lite för mycket sånt att... Om nu Varberg har bollen, låt spelet fortgå, kan jag tycka. Jag är ju ingen expert. En som är det är ju Larsson som är expert på att hitta passningar till Kongstad. Kongstad gör 3-0! Bagge vid det läget. Snygg sarklack ifrån Marcus till Peglar. Körberg har med sig Erheden här och där bollen går in också! Erheden sätter in. Kan det bli 2-1 nu då när Peglar, ja, han hade chansen i alla fall för ett ögonblick. Här istället Varberg och Kongsta. Håller i och lägger in 5-0! Felix Karlsson som väntade. Felix som kommer från Mullsjö. Han sökte lyckan i Mullsjö men är nu i Åby. Här då sitter 1-5 reduceringen. Tredje linan för Varberg när Stöckel bryter in. En härlig räddning från Tjärngren. Ny chans för Varberg och Grönli sån här framme med Mutter. Och Mutter sätter dit 6. Saknat chanser. Bagge, och här gör han inte bra till Pettersson som sätter dit 2-6. Så pekar, det får bli en överraskning sen för er som ser sändningen. En fasthållning ifrån hans sida. Och pointar gör då Väster här med sig Marcus och Pettersson. Det här då stod en helt ensam Peglar. Att jag aldrig lyckas. Ja, Oliver Sandberg, jag får nu ta ett snack med dig så jag kan placera det rätt nästa gång. Avvaktande utvisning. Väster och här Bagge som klämmer till med något mellanting där. Mellanpassning och Bagge håller i och här har vi Peglar och i mitten har vi trippskott ifrån. Mindre bra att skjuta där och där har vi en avvaktande utvisning. Och där har vi nästa Larsson rätt på Nordbadun. 30 sekunder kvar av Varbergs första powerplay den här kvällen. När Kongstad har med sig själv. Han behöver inte slutpassningen till Körberg utan han... Man har tyckt att det där är väl okej som back att kramas om lite. Fasthållning eventuellt där. Vissa Varbergsspelare tycker att Nordbadun håller i klubban där på Grönli. Så får bollen här och här har vi ett öppet mål också för Åby och Danny Johan. Oj, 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 en rejäl knuff. Ja. Och det har redan tagit sitt beslut. Oj, tuff. När... Ja, han kommer in. Han kommer lite... På bussen mot Östgötaland. Med Felix Karlsson som blir av med bollen. Och nu då ska vi få ett åttonde mål.